Allihopa, Joel här. Jag vill bara säga att jag är glad att ni gillar mig och att ni tycker om min YouTube-kanal. Och till er som säger att jag har problem och att det är fel på mig, var vänliga och lägg ner. Det är inget fel på mig. Är det någon det är fel på så är det ni. Så lägg ner, okej? Okay? Och till er som tycker att jag är bäst och gillar mig. Ni är bäst. Tack så jättemycket. Det blir jag jätteglad för. Ja. Så fortsätt prenumerera, likea och kommentera. Ja. Ni får det så bra allihopa. Hejdå.